till södra stadshuset, era missdådare. Idag är det ju Stockholms stadsmuseum, men på 1700-talet var det det södra stadshuset. Och kom du in här så var du förmodligen en missdådare som hade gjort något. Och korvarna hade haffat dig på stan med ett långstång med byge som hade knäppt fast. Titta, här har de klottrat stadsvakten på 1700-talet. Man skrev 1740 någonting, så här ett litet hjärta. Och här har de gjort en kanon. Och här uppe stod de faktiskt. På det här stället. Vid det här räcket. Och tittade på när folk kom in här. Och slipade sina svärd. Man kan se att det är fullt av slipmärken fortfarande på det här räcket. Och när du kom in här genom dörren så kanske du också hörde i bottenvåningen skrina från rummet för pinliga förhör som fanns där. I alla fall om det var innan 1772 då tortyren avskaffades. En som också fick sitta här, det var Thomas Torild, frihetskämpen, som blev dömd för tryckfrihetsbrott. Han satt här i ett häkte som han klagade väldigt mycket på. Det var osunt och det var en odräglig lukt som emanerade från detta häkte. Han krävde att få bli flyttad. Det fick han faktiskt till slut. Men dömd blev han för tryckfrihetsbrott och landsförvisad. Så då var det slut med att sitta på kaffehusen i stan och predika för sina unga anhängare. Ja, apropå kaffe så det blev ju väldigt populärt på 1700-talet. Åh, är det här till mig? Tackar. Illa smakande tyckte Claes Roland på 1600-talet och hett så att man måste sörpla i sig drycken för att inte bränna sig illa. Han var inte imponerad, men det var man på 1700-talet. Och några som blev väldigt rika på handeln med olika kolonialvaror, det var ju den så kallade skeppsbroadeln. Här har vi en av dem, herr Schwan, som sitter här och mediterar över sina rikedomar. Ja, men det var inte okontroversiellt. Därför att de här kolonialvarorna, de konkurrerade ju ut fullgoda inhemska varor. Jag menar, man ska ju skydda sin egen industri och se till att inte importera så mycket. Och det fanns ju fullgoda inhemska alternativ till dessa vidriga kaffe- och tedrycker. Brännvin till exempel. Och vet ni, här på södra stadshuset så fanns det en krog på 1700-talet. Jag kan knappt värja mig. Den ligger här. Och här, ja, här har vi södra stadshuskällaren. Och tror jag inte att det står en sup här och väntar på mig. Åh. 1700-talsfinkel. Här kunde man sitta och höra brasans sprakande. Röka kritpipa och spela kort och kanske hörde man i något hörn en liten trudelutt av Bellman spelas. Och tror jag inte att Bellmans sitter står här. Det var ju väldigt lämpligt faktiskt. Vi kör väl en liten trudelutt av Bellman. Är ni med allihopa? Nå skruva fiolerna i spelet, man skyndar dig. Kära syster, hej, svara inte nej, svara ja, så blir vi glada. Sätt dig du på stolen och stryk din silversträng. Röda stråken släng och med armen sväng, gör ej fiolen skada.